Den kortsiktiga blodtrycksregleringen, den styrs ju från cirkulationscentrum i medulla oblongata. Den sker ju sekund för sekund. Den känner hela tiden av och skickar ut signaler för hur blodtrycket ska regleras. Sen har vi en långsiktig blodtrycksreglering och den reglerar egentligen blodvolymen. Hur stor volym blod har vi i kroppen? Jag brukar rita kroppen så här väldigt förenklat. Att matsmältningskanalen är som ett rör genom kroppen. Och här har vi lungorna. Och här har vi njurinorganen. Och sen har vi en blodcirkulationssystem som inte alls ser ut så. Och så här inne har vi kroppens alla celler och så. Och om nu blodvolymen, det vill säga den här börjar bli för låg, då sjunker trycket lite och då ska kroppen försöka på lång sikt, det är inte sånt sekund för sekund utan på lite längre sikt, på liksom mer timmar, försöka återställa blodvolymen här. Och det kan man göra genom att vi, hur tror ni vi ska göra med urinproduktionen här? Om vi har låg blodvolym, ska vi öka eller minska urinproduktionen? Alltså diuresen. Detta är njurarna. Vi har låg blodvolym. Ska vi då kissa ut ännu mer? Nej, det ska vi inte. Vi ska försöka ha så liten urinproduktion som möjligt. Och då har vi ju två hormoner som gör att vi sparar, att vi inte producerar så mycket urin. Och det ena hormonet produceras eller släpps ut från hypofysens baklob. Och det heter ADH. Antidiuretiskt hormon gör att vi sparar vatten. Så den säger till njurarna, när du gör urin, försök spara så mycket vatten tillbaks till blodet så att urinen blir väldigt koncentrerad. Det andra hormonet är ett hormon som bildas i binjurebarken och det heter aldosteron och det sparar natrium och så blir det kloridjoner också, alltså natriumklorid. Det sparar salt och vatten. Så när det hormonet kommer här i njurarna så säger den till spara både salt, natriumklorid och vatten. De hormonerna ska sätta igång nu när det här blodvolymen börjar sjunka. Alltså att vi har vi har låg blodvolym. Alltså det börjar bli lite låg blodvolym. Och låg blodvolym är också att blodtrycket är lågt. Alltså det börjar bli lite lågt. Och då ska de här hormonerna sätta igång. Samtidigt så behöver vi ju fylla på mer vätska här. Hur kan vi fylla på mer vätska? Ja, jag brukar fråga sjuksköterskestudenter. Det är någon som säger, men då kan man köra in en infusionslösning, ett dropp. Ja, men nu är det ju hur kroppen gör det själv. Den sätter inte igång en droppställning där då. Nej, det är ju att man dricker. Och dryck, det stimuleras ju av törst. Så att då ska vi sätta igång så att törstcentret, att du blir törstig. Alla de här tre grejerna, törst, ADH, aldosteron, de stimuleras av ett hormon som kan bildas i kroppen som heter angiotensin 2. Om det hormonet kommer ut i kroppen så kommer vi till att avge ADH, aldosteron, vi kissar mindre, vi blir lite törstiga, vi fyller på mer blod. Det här hormonet gör faktiskt också att man kontraherar arterioler. Det är ju sånt vi pratade om vid den kortsiktiga blodtrycksregleringen. Men världen är inte sånt att den, om man vill dela upp det i kortsiktig och långsiktig, för att det ska vara lättare att förstå, så finns det alltid saker som går in däremellan. Men den gör också det. Den drar ihop arterioler och då blir det inte, då höjs trycket lite här inne. Om detta är angiotensin 2, så plötsligt så kommer det fram sånt. Var kommer den ifrån?
Nu kör jag den här processen baklänges. Jag brukar alltid köra den framlänges, men nu kör jag den baklänges här. Var kommer det ifrån? Jo, det är så att i kroppen, faktiskt borta i lungorna, så har vi ett enzym som kan omvandla, alltså ett enzym, vet du, det kan ombilda någonting. Den ombildar en molekyl som heter angiotensin 1. Den ombildar det till det. Men det gör det här enzymet, jobbar alltid och gör det, va? Så det här sker alltid. Så det måste vara något annat här som har liksom startat igång denna processen. Som känner av att nu är trycket, börjar blodvolymen vara lite låg. Trycket är lite lågt. Ja, och det är det. Ska bara se så det kommer med på filmen. Då har du ett ämne. I blodet finns det ett protein som heter angiotensinogen. Angiotensinogen. Och då har du kanske träffat på förr när man läser om saker i blodet som är inaktiva, så lägger man ofta proteiner som är inaktiva. De har den här formen efter sig, ogen. Fibrinogen, det är inaktivt. Och sen så klipper man bort en grej på det och då blir det fibrin. Om du klipper bort en bit på, jag kan rita den här molekylen. Vi kan låtsas att den ser ut så här. Så. Och den, när den är angiotensin. Så ska det komma ett enzym här. Kommer ett enzym här och klipper bort en grej. Då ser den ut så där. Då är det angiotensin 1. Och sen klipper det enzymet bort en grej till. Och då blir det den där, angiotensin 2. Och den funkar som ett hormon, en signalämne, säger till hypofysen. Avge ADH, säger till binjurbarken, avge aldosteron, bli lite törstig, dra ihop lite arterioler. Det här enzymet här då, det är detta som sätter igång processen. Det enzymet heter renin. Och var kommer det enzymet ifrån? Jo, det kommer från njurarna. I njurarna så finns det små, om du har läst om njurarna så vet du att njurar består av 1 miljon olika nefron. I varje nefron så sitter det en liten mätapparat som heter den juxtaglomerulära apparaten. Jag skriver inte ner det här. Men här känns det av att blodvolymen och blodtrycket är lite lågt. Ju lägre det är, ju mer renin avger man. Ju mer renin det finns i blodet, ju mer angiotensinogen blir angiotensin. Sen kommer det upp och åker runt i blodet och då finns det ett enzym som heter angiotensin converting enzyme. Förkortas ACE, men det finns alltid det. Och då blir det angiotensin 2. Och sen är det som sätter igång de här processerna. Och de här processerna gör att blodvolymen ökar. Blodvolym ökar. Blodtrycket höjs. Blodtrycket går upp. Hela den här processen kallas för, detta systemet kallas för, har förkortningen R, det står för renin. A, det står för angiotensin. Det är åt där. A står för aldosteron. Systemet, RAAS. Så ju lägre blodvolym, ju mer kör du igång detta. Har du en stor blodvolym, högt tryck, då kör du mindre av det. Då blir det mindre sånt, då blir det mindre sånt, då blir det mindre sånt. Du blir mindre törstig, du blir mindre sånt. Om vi får mindre av de här, då kissar man ut mer. Mindre av dem så kissar man ut mer. Och då kommer blodvolymen till att bli lägre. Var du med nu? Vi kan ta det vi skriver då här. Hög blodvolym. Blodtrycket högt. Och vad vill vi? Vi vill att blodtrycket ska bli lågt. Och att blodvolymen ska minska. Om vi vill att blodvolymen ska minska så ska vi kissa mer. Alltså tar vi mindre renin. Gör att det blir mindre sånt. Det är en sån pil. Då blir det mindre sånt. Om det blir mindre sånt så blir det mindre ADH, det blir mindre aldosteron, jag blir mindre törstig
och du kontraherar inte så mycket arterioler. Om du får mindre av de här, då ökar diuresen. Det kan vi skriva då, då ökar diuresen. Ökar diures. Och då så minskar blodvolymen. Och då går blodtrycket ner och blir normalt. Yes! Man skulle kunna ta det om du äter en jättesalt pizza. Så dricker du mycket vatten för du blir törstig. Då får du lite större blodvolym. Då sker detta. Då blir det mindre sånt här och mindre sånt och mindre sånt och mindre sånt och mindre sånt och mindre sånt. Och så kissar du ut mer salt urin. Och så blir du av med allt saltet och allt vattnet du har druckit till. Och så blir blodvolymen normal. RAAS. Renin-angiotensin-aldosteron-systemet.